Kör mitt block sen. Mellan. Nej, men alltså, och på han är det tacksamt. Får man han på singel, det är bara se hela planen. Jag vet inte, det är så många öler som gör och försöker göra sån reklam, jag vet inte. Var det kort på tuben att börja strejka? Var det faktiskt bra för någonting som inte införde begränsning på 5 öl om dagen och dricka i tjänsten? Och börja strejka. Strejka. Hårda tider. Ja, det var förra året eller sånt där. Så pass. Det är helt sant. De andra som jobbar får väl dricka. Någon som jobbar på Carlsberg förut. Jag har haft en utkoppling som började där, för de har en ganska stor kemiavdelning. Någon på med kolhydrater, jag har på doktorera i förut. Så var det många som började jobba där. De hade ganska bra förmåner med. Ja, det här är det problem. Jag funderar på att hoppa, det är nästan mest safe. Nej, du ser där. Gick icke. Det där är bäst position, men dit kommer jag inte. Nej, jag hoppar. Och game on. Ja. Kom igen, Anders. Det är bara några steg kvar nu. Ja, precis. Den här trappan.